Jag hämtade dig med taxi klockan 8 igår. Jag hämtade dig med taxi klockan 8 igår. Där spände jag en sista surt förvärvad lucidor på taxi klockan 8 igår. Sen kilade vi på bio klockan 9 igår. Sen kilade vi på bio klockan 9 igår. Jag tittade ej på filmen ty den skymdes av ditt hår på bio klockan 9 igår. Sen smekte jag dig på kinden klockan 10 igår. Sen smekte jag dig på kinden klockan 10 igår. När hjälten föll för kulorna där blänkte en tår på kinden klockan 10 igår. Sen följde jag dig till porten klockan 11 igår. Sen följde jag dig till porten klockan 11 igår. Där sjöng jag för dig om kärlek med min hjälte tenor i porten klockan 11 igår. Sen kysste jag dig på munnen klockan 12 just igår. Sen kysste jag dig på munnen klockan 12 just igår. Du sa det att du aldrig hade känt sån amor som på munnen klockan 12 just igår. Då ropar din stränge fader från balkongen igår. Då ropar din stränge fader från balkongen igår. Och jag ska minnas även om jag blir 100 år din fader från balkongen igår. Nu är det så tamme tusan dags att ungdomen går. Ja, nu är det så tamme tusan dags att ungdomen går. I säng och lägger sig och ej i portarna står. Nu är det dags att ungdomen går. Så jag tackade för inviten som jag fick där igår. Och jag som har trott att gubben din har varit så svår. Och så visade sig att våra rams problem han förstår. Jag tackade för inviten igår. Jag tackade för inviten igår.